God jul. God jul. God jul. Och vi har besök med också, finbesök, ända från Skåneland, va? David. Ja, yeah, hej. Hej. Det är inte så många som vet vem du är, tror jag, av er som tittar på den här vloggen. Men du brukar finnas lite bakom i kulisserna och sådär. Man kanske känner igen namnet från Slack-gruppen och sådär. Men bara kort, vad gör du här? Ja, jag har tidigare varit och kladdat lite i andra kurser som handledare och så. Men framförallt så håller jag i mitt kärleksbarn RIA-kursen på tredje året. Och den knyter ju an lite till egentligen vad man håller på med i den här kursen. För det är ju JavaScript, fast på en annan... man tar upp det ett steg, va, kan man säga. Det handlar ganska mycket om ramverk och sådär i den kursen. Ja, det är ju ganska mycket vad John och Jakob började prata om i förra vloggposten här. Det här med, i JavaScript så är det ofta mindre självklart hur du ska strukturera din kod. Och man kan lära sig ett ramverk, som John sa, liksom, och dessa API och låta den besvara frågorna. Men det är svårt att komma åt tänket bakom. Och det är precis det som är målet med RIA-kursen, att ringa in det. Mm. Precis. För det är många som upplever det som svårt, liksom, nu i början, och nästan vi själva också. Alltså det, på något sätt känns det som att det beror lite på vart man ska, hur man ska strukturera sin kod. Och man har den här, liksom, JavaScript, du kan göra precis som du vill. Du kan, liksom, försöka härma .NET-ramverket nästintill, eller i alla fall, alltså, försöka skriva med klasser och typer, eller så kan man ju gå helt andra vägar. Vad tycker du är viktigt att få, jag menar, det är ju en lång resa kvar här, vi är ju inte framme på långa vägar, men vad tycker du är viktigt att fokusera på nu i början, när man är ny på det här? Mm. Det är en diskussion som vi har haft flera gånger i RIA-kursen i år, eftersom det är många som kommer från Växjö-programmet som inte har så mycket JavaScript med sig. Så att det har ju blivit en del bitar som är ganska snarlika de samtal ni har haft i den här kursen. Och som John sa förra veckan, JavaScript är ju väldigt flexibelt. Du får möjligheter att skjuta dig själv i foten som du inte har i andra språk. Så någonstans gäller det ju, liksom, att tygla den friheten och lära sig tänket kring vad är välorganiserad kod. För det handlar ju inte om att lära sig ett ramverk, utan att lära sig när är en kod välorganiserad, både i stort och i smått. Hur ska jag organisera mina filer? Hur ska jag modularisera den? Hur ska jag organisera det inom en modul? Vilka beroenden ska jag ha emellan dem? Hur minimerar jag antalet beroenden? När ska jag slå sönder en stor funktion till mindre funktioner? Eller när finns det fördelar med att ha allting inline? Sen bottnar ganska mycket i att lära sig tänka mer funktionellt. Nu kommer vi in lite grann på religiöst territorium. Men... JavaScript är ju ett funktionellt programmeringsspråk, så tillvida att vi kan slänga funktioner fram och tillbaka precis som vilka värden som helst. Och det öppnar ganska läckra möjligheter. Och RIA-kursen har kommit att handla ganska mycket om att lära sig utnyttja det. Att minimera staten som vi har i vår app. Att man, liksom, trycker den så att den finns bara på en enda ställe, och resten av appen är bara en statisk konsekvens av den staten. Så att det, ja, kursen har nästan blivit lite synonym med att lära sig funktionell programmering. Mm. Men sen, som sagt, det målet med kursen är att lära, att bli mer trygg med att fatta vettiga beslut. Men man kommer väldigt snabbt in på religion och filosofi och åsikter. Mm. Och det är svårt att dra gränserna däremellan. Men det är jävligt roligt. Ja. Nej, och det har man ju sett i diskussionerna på Slack, och det kan jag ju tipsa, alltså, ni som är lite extra intresserade av de här bitarna, ni kan ju också, jag menar, det är ingen nackdel kanske att kika in lite i diskussionerna även i RIA-kursen. Mm. Vad har vi där, 2DV 607?
det låter bekant. Ja, precis. Ja, ni hittar den under kanalerna där i Slack i alla fall. Så att in och lyssna lite där. Mycket intressanta diskussioner. Jag hänger inte riktigt med på allt. Det får man väl vara lite beredd på kanske. Vissa diskussioner kanske går en lite över huvudet om. Då får man väl inte bli för avskräckt kanske. Utan det finns nog mycket guldkorn att kunna plocka ut där också. Tror jag. Men vi fortsätter ju i den här kursen i det lilla så att säga och börjar liksom bygga upp för en storartad avslutning i form av det här projektet och sen liksom fortsätta. Nej, projekt, nej, förlåt. Examinationsuppgift 3. Den har varit, jag tror David, du pluggade ju en gång i tiden här också. Visst gjorde du den här skrivbordshanteraren? Fanns den redan på din tid? Ja, absolut. Ja. Yes. Så att, och då var den ett projekt. Och därför kan inte jag låta bli att säga projekt. Nu är den lite annorlunda upplagd till i år här. Vi har ju byggt på den lite. Bland annat nu så är det någon WebSocket-chatt och lite sådana här saker. Och den, just WebSocket-chatten tänkte jag spela in ett demo på. Jag har fått lite kommentarer, man är lite... Se om du har någon input där, David. Men det har diskuterats lite kring det här med bind. När man kopplar eventhanterare till exempel. Eller eventlyssnare. Att jag inte har behandlat det kanske tillräckligt mycket. Jag tror jag nämnde det på de föreläsningar. Jag tror jag körde det lite i det här memory-exemplet. Eller om det var till och med tidigare än memory. Men det kanske... Jag inser själv att när jag har gjort mina exempel så har det blivit mer funktionsorienterat. Jag har inte jobbat med konstruktorfunktioner direkt som vi kanske gjorde i förra kursen. Vilket också gör att bind inte behövs på samma sätt eftersom jag inte har jobbat med this. Men sen har jag förstått att det är många som vill jobba med konstruktorfunktioner, prototypen och jobba med this mycket. Och om man inte nyttjar bind då så blir det ju väldigt lurigt. Var me är lika med this. Och... Ja, precis. Yeah. Massvis med sådana där liksom fulheter som man får göra. Så min plan är faktiskt nu att det här demot jag ska spela in idag eller imorgon kring chatten, att jag kommer att skriva chatten som en typ som en konstruktorfunktion så att man kan interagera med den lite utifrån också och sen kommer jag jobba med bind rakt igenom där och då kommer jag också kunna gå igenom det där. Vad brukar du ha för liksom du skriver inte så mycket typer eller det som man kanske i andra språk kallar klasser eller hur jobbar du liksom i... Nej, det är ja, det här är ju en del i tidigare nämnda religionskriget, precis. Och jag har blivit ganska religiös där, så att mina appar har väldigt liten eller ingen state. För att härleda till ditt exempel där. Istället för att jobba med instanser, vilket innebär att du vill ha en metod som på något sätt använder this, så föredrar jag att ha en statisk funktion som du bara ger ett rent dataobjekt. Och då behöver du inget this. Så ju mer funktionell du är, desto mer sällan finns det anledning att använda this. Du kan ju ha en statisk funktion som använder this också. Men det är sällan en fördel att göra det. Så att det blir mindre relevant. Precis. Och däremot så i det här religionskriget så balanserar vi ju också, och det vet ju du säkert om man tittar på egentligen den traditionella universitetsundervisningen vad det gäller egentligen alla kurser överhuvudtaget, så är det den klassiska objektorienteringen som regerar när man kommer till andra kurser här framöver, och därför måste vi ju balansera det här. Förr gjorde vi som så att man lärde sig den klassiskt objektorienterade programmeringen först och sen gick man över till JavaScript. Nu gör vi tvärtom och det gör att vi vill liksom balansera det här lite. Nu kommer Mats att hålla en kurs här i vår C-sharp-kurs som är tänkt att överbrygga då från JavaScript och över till klassiskt objektorienterad programmering. Och där kommer man ju prata om klasser och hela det här. Och sen mycket i årskurs 2 kommer ju att bli, tror jag kommer att utgå ifrån klassiskt objektorienterad programmering om man tittar på objektorienterad analys och design. Om vi tittar på mjukvarukvalitetkurs, testkurs och så vidare. Så att det är en jättesvår balansgång. Och jag känner kanske att vi inte kan gå riktigt all in på det sätt som man kanske skulle vilja i vissa fall. Utan vi
Så att, ja, det blir en liten balansgång och därför får jag försöka visa båda världar här nu. Så därför mitt nästa exempel får bli det mer klassiska. Tror jag. För, ja. Ja. Vad har vi mer att diskutera då, John? Vad säger vi? Har vi någonting här på listan? Jag har en liten lista. Jo! Ja, vi hade en föreläsning i måndags. Hade jag. Förra måndagen. Eller hur? Det gick väl bra så, förutom att ljudet var lite struligt har jag förstått i efterhand. Och jag har lyssnat också så lät micken för hemskt. Men planen där är att jag och Jakob ska sätta oss under någon gång här innan nästa termin drar igång och finjustera ljudet så att vi kan få samma härliga kvalitet som det, ni som läser UDM har på era Java-föreläsningar. För där tror jag ljudet fungerar alldeles, alldeles utmärkt. Men det är bättring på väg i alla fall. Och vi har haft en liten konferens här nu förra veckan där vi diskuterar hur vi ska jobba med det här med livecoding TV och hur vi ska organisera saker och ting. För det kommer att bli ganska mycket livestreamat även från andra kurser här under nästa år. Jag tror man kommer att börja satsa mer på det här från de kurser som finns i Växjö också, vilket kan vara ganska spännande. För övrigt, vad det gäller de inspelningarna så får vi ge en liten shoutout till Krockadin igen. Den här veckan så har han tagit på sig att, får vi se hur länge han orkar med det, men tagit på sig att timelogga alla föreläsningarna så att det finns under, om ni går in som första kommentar där på YouTube på förra föreläsningen, så finns det lite tidsstämplar till varje del som behandlas i föreläsningen och direktlänk, så då kan ni bara klicka på länken om ni vill till någon speciell del i föreläsningen. Det är väldigt ambitiöst och snyggt gjort, så att, och kanske kan ni till och med på sikt crowdsourca det där lite så att inte han behöver göra det varje gång, utan att ni kan samsas åt om ni tycker det är en bra funktion. Jag kan direkt säga att ja, visst, jag har fått förfrågan, kan inte du göra det där? Jo, visst, jag skulle givetvis kunna göra det, men jag måste prioritera tiden och just det där, det hinner jag faktiskt inte med, utan det får ni lösa på det här sättet om ni vill ha det. Ja, det har varit väldiga diskussioner också i Slack angående det här med hur man ska, det ska köpas ny dator. Vad ska man välja? Ska man köra bärbart eller vad ska man köra stationärt? Vad säger ni? Det är en religion det också nästan. Bärbart eller stationärt? Ja, som utvecklare. Bärbart. Tycker jag. Det är smidigast. Och sen kan man ju köpa någon större skärm om man vill ha, om man har någon arbetsplats hemma och koppla in den på. Men då kan du ju alltid ta med dig datorn och du kan ha lite större frihet med den. Så det är ju mitt tips. Jag rekommenderar bärbart och jag har det och jag trivs väldigt bra med det. What he said. Ja, du sitter väl nästan med datorn i soffan, eller? Precis. Jag är också på samma spår. Tittar man på, för er som är campusstudenter, jag menar då är bärbart nästan självklara nu när ni har möjligheten att koppla in det på skärmarna och allting, och det kommer bara bli mer av den varan här på campus. Sitter man på distans så visst, då kanske man är mer, alltså man har kanske ett hemmakontor och sådär, men man ska aldrig underskatta det här att så småningom kanske man kommer att börja jobba någonstans, man kommer att, ja, då kanske man får dator där i sig, men om man börjar frilansa och sådär så kommer man kanske ha viss kundkontakt och det är jäkligt schysst att bara kunna ta med datorn. Så ja, jag är också inne på det spåret. Men visst, sen kommer du in parametrar som, ja, men jag brukar spela liksom, World of Warcraft eller vad tusan det kan vara. Ja, då kanske inte bärbar är det bästa alla gånger heller. Så att, ja, det finns ju många parametrar på det. Vi kommer att ha, John, en peer instruction, va? Nu har jag inte satt något datum, det skulle jag ha gjort. Det kommer nog komma in väldigt snart. Men jag satsar väl på typ fredag innan examinationsveckan där någonstans. En peer instruction, den avslutande peer instruction, då kommer vi att lägga på lite grejer, bland annat det jag håller på och skriver lite om nu och lägger ut resurser till, och det handlar om optimering av webbapplikationer på den här första liksom grundläggande nivån. Vi kommer dels att titta på lite optimering av JavaScript, mest för att jag tycker den föreläsningen, eller den det talket från Nordic.js här senast. Såg du den, David, förresten? Vet du vilken jag menar? Hon pratade om, nu har jag glömt vad hon heter. Kan jag se det här? Har jag lagt ut det?
Nej, det hade jag inte. Jo, men den där performance-flickan. Ja, performance-grejen. Ja, precis. Det är ett Trip to the Zoo eller något sånt här, tror jag den heter. Den var jäkligt vettig. Mm. Där hon visar alltså hur fantastiskt snabbt JavaScript faktiskt är jämfört med till exempel native C++ idag, att det har hänt ganska mycket på kompilatorsidan eller kompilatorsidan också vad det gäller JavaScript. Så den tycker jag absolut den är värd att se tillsammans med lite andra resurser kring det här, men där pratar hon ju också om vikten av att liksom, jo visst vi kan vinna en mikrosekund här och där om vi tänker på hur kompilatorn är uppbyggd, men det är ju sällan det som är problemet i en webbapplikation idag, att liksom man behöver inte optimera forloopar speciellt mycket, utan det handlar mycket, mycket mer om vad man liksom ritar ut på skärmen och nätverkstrafik egentligen. Där är det ju där flaskhalsarna ligger, så att det är lite sådana saker man kommer få reflektera över, och det här med g-sittning av innehåll och lite annat. Jag tror inte vi går in på HTTP2, John, va? Det har vi haft i kursen. Det kommer inte. Det kommer, för de som kommer läsa serverbaserad webbprogrammering kommer vi nog titta lite, bara lite vad skillnaderna är där. Så det har väl egentligen inte så mycket med klientdelen att göra, kan jag tycka, utan vi kommer in på det där när vi diskuterar HTTP lite mer. Mm. Och inför peer instruction här också så kan det vara lite intressant. Vi har diskuterat det här med att ha ett verktyg för att jag får er på distans att kunna pratas vid, och ni har ju gjort det via Skype kanske hittills, men vi fick tipset om det här lilla programmet som ser ut exakt som Slack nästintill och som heter Discord, och som man bara, för att någon nämnde det nu så börjar man höra det lite överallt, men jättesmidigt, enkelt verktyg för att kunna koppla upp sig med röstkommunikation. Så jag kan bara klicka på en kanal här och sen så kan jag trycka på min mikrofon, och nu hör alla som är inne i den här kanalen kommer att höra mig nu då. Och jag tror att det där kommer att vara ett jättebra verktyg för peer instruction, så att vi kommer att använda detta till nästa peer instruction för att testa. Fördelen här är att då kan John eller Jakob eller någon också gå runt i grupperna lite och lyssna på samtalen. Något som faktiskt ligger lite i peer instruction-tänket, att man som lärare ska ha möjlighet att göra. För det är ganska viktigt för att få återkopplingen, liksom hur resonerar studenterna och sådär. Så det här kommer vi att testa. Ska vi se, jag kommer ur den där kanalen. Det har jag inte riktigt lärt mig. Disconnect kopplar ifrån. Så det här testar vi. På sikt är det inte omöjligt att det här skulle kunna ersätta Slack helt och hållet, så att man bara har ett verktyg. Men det är på sikt. Så det är ingenting som vi kommer göra i första taget direkt. Men, Det här används väl mest för gaming egentligen. Men det är oftast en bra grej, för det betyder att det är optimerat så vidare att det drar lite resurser. Det får inte liksom bara sluta fungera och det måste vara bra ljud. Liksom. Så att, ja, jag tror att det kan vara en bra grej. Ja, just det. Förutom, jag var inne på vad som kommer på peer instruction. Vi kommer att prata optimering, jag kommer att prata tillgänglighet också. Jag har förstått att ni har kanske inte läst jättemycket tillgänglighet i den här HTML-CSS-kursen, så jag kommer att ta en del av en gammal föreläsning jag har kring det och kombinera med lite grundläggande tillgänglighet vad det gäller JavaScript-applikationer. Och sen kommer vi också ha en liten bit på API-er som vi inte ännu har berört. Kanske webworkers, lite geolocation API och lite sådana här saker som vi kommer att kika på. Ja, jag har fått en fråga också. Har ni någonting att kommentera där kring det där? Han ska ta en fråga. Nej, inte jag. Tar du frågan? Ja, på den här examinationsuppgift 3, så om vi drar igång det där demot. Nu ska vi försöka stänga av det där ljudet. Om jag drar fram här någonstans. Så, där kan jag pausa. Den här examinationsuppgiften, när ni ska göra den, de här som jag benämner som fönster. Jag vill observera, det här är alltså inte browserfönster på något sätt. Ni ska inte jobba med att skapa nya Windows, utan det här är
helt enkelt inget värre än till exempel en div-tagg som man har stilat upp med, lite och helt enkelt bygger upp de här fönstren med hjälp av vanliga HTML-dokument och CSS, eller HTML-element och CSS. Så att det är inget magiskt inbyggt i webbläsaren att man kan skapa den här typen av fönster, utan det är det som är en av uppgifterna i den här examinationsuppgiften, att man skapar de här med HTML och CSS. Men det där brukar ge sig. Ja just det, där hade vi RIA-kursen också. Det finns ju en webbplats för RIA-kursen som sagt. Den kan ni ju gärna gå in och kika på om ni är lite intresserade. Du har ju också, du kör lite vloggar du också. Jag har kollat på dem, David. Ni inspirerade mig. Ja, se där. Det sprider sig som en löpeld. Här finns ju också, och är man intresserad, det finns ju ganska bra resurser här också om man är intresserad av någon av de bitar ni går i, alltså som behandlas i kursen, så finns det ju ganska mycket att ta av här. Sen har ju ni, det här måste du måste berätta lite, jag tycker det är ganska kul. Ni har en guild va, David? Ja, just det. Jag har experimenterat tidigare år med RIA-kursen efter något sätt att få studenter att, eller göra det lättare att kollaborera med varandra. Eftersom det är processen som är målet i RIA-kursen, så blir det väldigt naturligt så att man tjänar mycket på att tjuvkika över andras axlar och utbyta information. Så då har vi i olika omgångar försökt få till liksom att man samlar informationen någonstans, vilket vi har kallat för RIA-gilden. Så det är helt enkelt en plats där studenterna registrerar sina blogginlägg och pull requests de gör, saker de skriver eller kodbitar som demonstrerar någonting. Så att gilden är en plats där du lätt kan få en överblick över vad som händer och vad de andra gör. Så om du till exempel klickar på projects-taggen där, eller tabben längst upp, så är det här en sida med allas projekt. Och längst till höger ser man vilka som har gjort pull requests på just det här projektet. Vilket gör det lätt att hitta någon att kollaborera med. Och så finns det en motsvarande sida för deeds där du ser de senaste bloggposterna och pull requesten som har gjorts och sådär. Det är också ett väldigt tacksamt verktyg för mig som ska försöka ha koll på allt som händder. Mm. Så det har funkat väldigt bra. Ja, det är ju gamification-tankarna egentligen kring också lite att man liksom visualiserar vad som händer i kurserna. Det är något vi har pratat mycket om att man vill göra på sikt, men du har ju kommit längst helt klart kring det här. Och det här visar ju också på fördelen med att vi kör med till exempel GitHub som backbone för mycket i kurserna, för det gör att vi kan automatisera så fruktansvärt mycket ovanpå det sen, och det är någonting vi vill jobba ännu mer med sen. För API-erna är ju väldigt tacksamma på GitHub också att liksom göra saker med och interagera med. Alltså, jag tycker det är kul. Mm. Vad har vi kvar? Jag sa 20 minuter idag. Ja. Vi är nog redan uppe på 25 minuter. Men ovanligt. Precis. Vi landar på en halvtimme den här gången. Det får väl vara för att det är jul. Jag ska gå och ta en jultomte här ute. Eller sån här julskump. Jag tror det öppnades en dörr här. Lät det som. Jo, nästa vecka, vad händer då? Då är det väl jul och nyår och sådär. Så att då händer det inte speciellt mycket i den här kursen. Det som är egentligen nu att man jobbar med examinations-3-uppgiften. Så att det är bara att köra igång med den. Jag råder nästan alla att, om inte får stressa er, men om ni inte har kommit igång med uppgiften, i alla fall innan jul, försök få upp ett fönster eller någonting. Bara gör någonting innan jul, för jag tror att annars så är det så lätt att ni går och drar på det, för det är alltid det jobbigaste med projekt är ju alltid att börja. Och har man bara börjat, så jag tror att ni kommer uppleva, så jag har sagt det förr, och ni kommer uppleva uppgiften som ganska rolig och man gärna vill sitta och koda. Och den här typen av lite större uppgifter mår ofta bra också av att få paus någon dag eller två, för att man går och funderar och tänker liksom, aha, hur ska jag designa det där och hur ska jag göra det, och det där hinner man inte med om man får tidspress i slutet av kursen. Så att försök komma igång lite och bara dra upp lite riktlinjer och sådär, eller i alla fall på papper och penna rita upp hur ni har tänkt det och att koden ska hänga ihop.
Så det får vi vara ett litet råd att göra denna veckan i alla fall. Att innan julafton försöker komma igång. I övrigt så är det ju den här peer instruction. Det kommer lite hjälppass efter jul. Vi finns ju tillgängliga på Slack. Kanske inte över precis jul och nyår, men dagarna är både innan och efter. Och kanske någon dag i mellandagarna också. Vem vet. Om ni behöver hjälp så är det bara att höra av sig. Där jag ska försöka få ut ett par. I alla fall minst ett demo. Kanske två. Och jag kommer också se till här att vi får inrapporterat betygen för examinationsuppgift 1 och 2 så att ni kan se det i lag och få de poängen att trilla in där i. Det är väl det som gäller nu, va? John? Ja, det borde det väl vara. Det är som sagt vettigt att komma igång innan jul, tror jag, för det är alltid lite svårt just att det blir en liten paus vid jul där, och då är det skönt att ändå vara på banan och veta hur man ska fortsätta. Annars kommer det nog bli lite uppförsbacke. Mm. Har du lagt in strömmingen? Ja. Ja, bra. Då är det färdigt. Igår. Stånkat korven med? Nej, det har jag inte gjort än. Jag har gjort leverpastej. Gott, gott, gott. David, hur går det med julförberedelserna för dig? Köpt leverpastej. Du har köpt leverpastej. Lika bra det. Ja. Nej, men hörde ni, då får jag önska er allihopa där ute och er två också här en riktigt god jul. Och så ses vi väl på andra sidan. Mm. God jul! God jul! God jul!